skogen. Så jag lekte med en kompis som heter Jocke. Och så hittade vi en massa svarta bollar. Och så sa han att... Han sa att det var lakrits. Och jag tycker inte om lakrits. Men han sa att jag skulle smaka på dem. Så jag smakade. Och det smakade inte lakrits. Och så gick jag hem till min pappa och så sa jag att jag hade ätit lakrits i skogen. Och så sa han att jag hade ätit bajs. Tack så hemskt mycket.